Tjena allihopa och välkomna till en ny video. Jag hoppas den här spelar in, det gör den säkert. Idag ska jag köra en G-mod Proplans collab med... Min idag! Så ja. Jag bort att säga mitt namn, men ja. Ja. Min facecam är... Ljuset i facecam kan vara rätt dåligt, men jag kan inte göra mycket mer åt det än vad jag redan har gjort. Inte på mig. Och sen, ja. Sen innan videon börjar så vill jag bara säga, jag spelade CS innan jag började med den här G-mod-inspelningen. Och det var en användare där som sökte prata med mig. Ja just det, ja, han hette så, Jesus Who's Mojo. Ja, om du ser på det här vill jag bara mest be om ursäkt för att jag inte svarade, men... Du säger bara, ja. Tjena! Tack för att du pratade med mig. Himla trevligt. Mm. Så om du ser det här så ber jag om ursäkt. Och jag hoppas du förstår. Allan Gaming, join the game. Jaha, det här M-et som stod på bilen var 8 miljoner. Det var megabyte. Ja, det lär inte vara miljoner. Nej, det var ett väldigt bra minne som jag sa. Oj, jäklar, vilken dålig bild. Okay. Checka där alltså, snygga bilar. Jag önskar att jag hade sett mig ner. Den här mappen är tydligen rätt mörk. Oops. Så jag, ni ser mig inte så mycket. Där har ju jag om det igen. Jag är då en, ja nu ser ni mig lite bättre. Jag är då en hunter. Och mitt uppdrag är att leta upp den här fejkade saken. Den här fejkade saken som pappa är, eller som han är pappas. Han har valt att bli en propp och den ska jag leta upp och slå ihjäl. Med andra ord, jag ska slå ihjäl honom när han är förklädd till en propp. Vad tror ni? Kommer han hitta mig? Ja, får jag kanske inte. That's the question! Och det jobbiga är, för varje gång jag slår på fel propp så förlorar jag 5 HP, så jag har 20 chanser på mig. Det här är ju jätte... konstigt, det laggade rätt mycket. Jag hade allting på det högsta och det funkar bra när jag inte spelar in. Men jag måste sänka det till typ medium för varje gång jag spelar in. Annars ligger jag på 20 FPS och det klarar jag inte av. Och nu ser ni mig inte igen. Ja. Det blir mycket leta igen. Det var så i min förra video med. Men vad fan ska man göra? Det är lite det att spela skit på. Det här game-modet är det som går ut på det. Den här banan har vi aldrig kört också, kan jag ju tillägga. Det är första gången vi kör den här, så det gör det extra svårt. Jag hade precis en dörr. Okej, jag hörde en dörr öppnas för några sekunder sedan. Har du sett mig om jag säger så? Ja, ett antal gånger. Jag har 30 sekunder på så rädda mig, hade jag på sig. Döda mig. Åh, shit! Ah! Jag hör dem! Ah! Aj. Gör du ont? Nej! Fuck, fel blomma. Dum blomma, jag dör. Gör du? Nej, gör inte du än. Hur mycket liv har du, människa? Jag kommer inte fram. Är det en bil? Folk sitter bara och dricker energidrycker när man spelar data. 10 sekunder kvar. Jag har ingenting, men det har du. Jag har både cola och energidrycker. Jag har luft. 2, 1, 0. Nu är det jag som är dags att jaga, höll jag på att säga. Jag ska jaga honom nu. Ska vi se. Det här ser inte ut att vara någon. Nu kan han... kommer inte hitta mig. Nej, det har jag hört för. Du kommer inte hitta mig den här gången, jag är helt seriös. Du kommer inte hitta mig den här rundan. Inte? Det var en jävla tur. Hur mycket liv har du? 5. Du är en mellanstor sak du. Nej, är du en liten sak? Liten mellan, någonting däremellan. Liten mellan där någonstans? Mm. Thank you.
Spring med den nu, nu är det 30 sekunder kvar. Hur gick det sen? Tredjärne Fredriksson, hans... Hans nos, den var gång. Och han var min bästa vän när jag var ett litet barn. Vad sångröster. Vad fan är du? Nej, fuck. Nej! Du vågar ha ihjäl Fredriksson. Jag har inte haft ihjäl dig. Jo, nej. Vad fan tar du dig? Där är du! Lilla jävla krä, kom hit. Fan! Det var jag som kan låta så, det är ingen annan som kan det i vår familj. Om du försöker nu så kommer du inte att klara det. Det låter mest som du blir strip eller något. Det blev jag. Av mig själv, du kommer aldrig hitta mig. Dricka energidricka och sitta och röka, det är ju en bra idé. Och där var det ju bara smart, nu är jag helt fast. Tack för att du tog bort mig. Alla inte hittar mig eller? Nej, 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 nej. Ah, fuck it. Helvete, jag trodde att jag skulle se mig där nere. Jag kollade ner för säkerhets skull. Fuck it, ja, ja, ja. Livet är hårt. Ja, det är det fan. Och så bara såg jag det där. Bara, oh, backa igen ner i vattnet. Mycket roligt spel det här också kan jag ju lägga till. Alltså, det kanske hade varit ännu roligare om man hade varit 5-6 stycken. Men det är jävla roligt ändå faktiskt. Men snö, nu sitter jag fast igen. Där är du. Rör du på den nu? Ja, nu kommer jag loss. Det är fullt med blod på den dörrrutan nu bara för att du sköt på den. You're dead. Hur förstår du? Jag ser inte det för mobilen är i vägen. Ska vi ta elementary school? Ja. Oh, vad ljus det är. Nu ser ni mig i alla fall. Det är bra. Jag blev lite rökigt här. Host, host. Ja, jag blåste där på kameran också så det ser ut som hela huset blir rökigt. Okej. Gör det igen. Men denna banan är... Gjorde jag. Denna banan är ju stor ju. Hej. Vad fan tar du vägen? Hej då. Där. Vad? Bod i helvete. Vem fan har du blivit nu då? Fuck. Ja, du kan gå in och kolla om du vill när du fortsätter rakt fram istället. Nej, där borta till höger är jag nog inte, nej. Inte till vänster heller. Mm. Vad fan är du, människa? Kan man undra. En minut. Snart. Jag kunde ta helt packet. Va? Nej. Jag har inte oh. Där är du. Fan. Vad ska jag ta vägen? Det är ju värre än ett skräckspel för tusan. Helvete tog du vägen nu. Ser du inte att en soffa som behövs är här i? Ja, men du är inte soffan. Jag är fortfarande flaskad när jag har sprungit ut från rummen nu. Nej! Oh, vilka fina cyklar det finns här då. Nu ser ni mig. En låd, nej jag har inte det.
Ibland blir man så här läskigt tyst. Det måste man ju nästan klippa bort. Hur fan förlorade jag så mycket liv på det där? Jag kan väl jaga där istället. Nej, kunde jag inte. Varför kan jag inte det nu då? Vad kan du inte? Jag kan inte lämna rummet. Vadå du kan lämna rummet? Jag kommer inte ut från rummet. Vad är det som är så svårt att förstå? Vilket rum. Bling! Vad händer nu? Min mobilkamera sitter och precis spelar in. Har du redan använt allt? Nej, det ska jag inte ha gjort. Starta ner. Det här blir jobbigt med synk. Så, nu är jag tillbaka förhoppningsvis. Så vet jag inte vad som händer där. Jag hoppas jag kan få till det här med synkningen. Förhoppningsvis. Så. Where did you go? Anders. Fuck. Nej. Ja, det var det. Jag tror du skulle... Jag trodde att du skulle ge upp. Ja, jag var på väg. Det är inte så jäkla mörkt i det här rummet som kameran uppfattade som. Jag vet liksom inte varför. Nej! Ja, det var sluta mig! Jag gick efter det här. Jag stod precis bakom den när du startade också. Man har varit att spola i en toalett. Best game ever, 10 out of 10. Spola i en toalett? Ja. Kan jag göra det här med? Oj! Jag bara plockar ner toaletten. Best. Jag kan plocka ner toaletten från väggen. Ha! Till svalarna. Okej, där var du. Nej, det var fan bara ett gis. Jag är bakom dig, jag sprang ifrån dig nu. Ja, men din lilla skitunge. Okej, hej, sen jag är precis bakom dig, hej då. Du var inte bakom mig, du bara ljuger. Nej, jag var bakom dig, du kan kolla i YouTube. Nej, det är inte du. Ska jag plocka ner toaletten inte? Nej, jag kunde spola toaletten. Hon har 100 liv igen. Kom inte ut, då är det en blå stol med andra ord. Eller är jag? Okej, det här var inte smart. Men... Jag fastnade. Jag sitter fast. Ja, om du slår på mig vinner du då. Jaha, det var du. Ja, jag trodde du var den andra. Där är du. En jävla... Ah! En jävla flaska. En jävla flaska. Eller en burk, menar jag. Ja, oh, jag fick... Nej. Gravity. Gravity? Okej. Det är ju lite udda. Vadå gravity kill me? Fattar ingenting. Inte jag. Vad hände där? Vad hände där, ja. En gravity kill. Ja, du fuskade din jävel. Du har sagt sån här jävla gravity skit igång. Vad skulle jag ha det? Det har du märkt när du hoppat och sådär från början. Ja, där. Inte fan vet jag. Ja, just det. Ja, vad fan var det? Där var du. Ja, little dick. Eller, jag menar little flaska. Utle. Fan, tar du vägen? Va? Där var du. Jag håller mig där. Ja, snabbis. Fan, tog du nu vägen? Satan! Okej. Jag vill inte stå still, Nej, fan också. Du visste att jag skulle springa därifrån när fler runder kom. Men hur många runder har du? 10 eller vad? Ja, det är nog sista rundan nu. Vi är på 9:e nu. Ja, den vill jag gärna vara. Snart! Ja.
fan i helvete. Nu bara du. Jag fattar fan vad jag gjorde där. Du får se videon på den. Ja, bjuder man sig på så gärna. Vad är du nu då? Mamma! Där är du. Med det lilla handen med lun, och nu är du död. Fuck you, bitch! Nu är du död, nu är du död, nu är du död. Ja. Säger det jag. Eller? Det blev fel jävla prop. Det blev fel jävla eye-prop. Min sömma tå. Ja, då så. Ja. Oh-oh. Vad har man att säga? Fuck! Jag tror jag råkar avbryta videoinspelningen lite snabbt där. Fuck. Jag hoppas verkligen inte den sabbades för det. Nej. Nej, det gjorde den inte. Ja. Jag spelar in längre. Avslutar jag också då. Ja, vad har man att säga? Oj! Som sagt, jag vill bara mest be om ursäkt för den här spelaren som... ville prata på CS, men jag skrev med dig innan, så ja, om du ser det här så ja, allting har säkert redan löst sig, men ändå. I alla fall, proppant är väldigt roligt, det tycker du ju. Ja. Ja, det var faktiskt kul. Jag är inte mycket just för det här sandbox-variantspel. Men jag menar, detta är ju på sätt och vis ett färdigt spel, fast ändå inte färdigt. Alltså jag kan inte förklara det bättre, men jag vill gärna ha ett spel som är klart, som man vet, ja, det här och det här ska spela skit på. Men de här prop-hunt-banorna är ju ombyggda för just prop-hunt och sådär. Ja. Men det är inget fel. Det är kul som sagt, men till den här användaren, om du har en YouTube-kanal, och det vet ju inte jag, men jag länkar den här i sådana fall. Jag söker bara på ditt namn som du har på Steam och hoppas på det bästa, men i alla fall... Ja, jag har inte så mycket mer att säga, mer än vi ses på, vad blir det, fredag. Så, peace out. Tja då!